Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag blir det en video jag aldrig tidigare har gjort. Men jag har pratat mycket om det här i mina andra videos, i mina vloggar och sådär. För där pratar jag ju om vad som händer i mitt vardagliga liv. Men yes, idag så hade jag tänkt berätta om min typ acne-historia. Alltså, jag vet inte egentligen riktigt vad som räknas som acne. Men enligt Google så var typ acne och finnar ganska samma grej. Alltså jag vet inte. Men jag brukar kalla det finnar i alla fall. Men det blir ju fel. Det låter som, jag är finländare. Och då brukar man kalla liksom finländare finnar. Alltså som svennar finnar. Där, jag vet inte. Så det krockar lite. Så därför säger jag istället acne-historia nu. Men ja. Jag tänkte helt enkelt berätta lite om my life with acne. Jag är då 17 år, fyller 18 på sommaren, så jag är 03 och jag har nu haft acne sen jag gick i 3:an eller 4:an, jag minns inte exakt. Jag var runt 10 i alla fall, 10-9, så började jag få finnar och då hade jag främst runt näsan. Alltså min första var här, men jag tror att det var för att jag använde så extremt mycket läppomada. Ni vet som sådär, innan jag skulle gå och sova så lägger jag så mycket läppomada att det var liksom vitt på läpparna. Och bara, varför? Nej, jag vet inte. Jag har aldrig haft torra läppar eller som sådär. Att jag kände att jag behövde, så att jag vet inte riktigt vad jag höll på med där. Men sen började jag få liksom runt näsan och sådär. Och tyvärr har jag ju inte direkt några bilder på det sättet, men jag har liksom från gamla videos så kan man liksom se. Alltså jag började ju med YouTube när jag gick i typ 6:an kanske. Det var sommaren innan jag skulle till högstadiet tror jag. Jag började i alla fall få runt näsan och det hade jag i ganska många år då. Alltså som att det var, har varit problem främst här runt. Och alltså mina tjejkompisar, så de började först få i 6:an. De flesta började få typ runt näsan, det var som ett parti som de flesta fick runt. Ja, så jag var väldigt tidig. Men jag fick ju sån värre då, så att sen när alla började få sån här pikolite så hade jag börjat få ändå som här vid hakan, i pannan. Jag tror det var typ främst det. Och sen just, shit, var perfekt att få en ögonfrans i ögonen. Något. Alltså jag kommer inte ihåg exakt vilken tid. Jag nu kollar lite på Snapchat och sådär. Men alltså när man var liten så inte var det som att man ville ta en bild på sig själv när man såg ut som värst. Alltså det var ju som, inte vill man ju göra det. Och inte tog jag som så jättemycket bilder på det här sättet. Alltså, men jag har nog inte nå mycket bilder därifrån. Ja, men sen när jag började högstadiet så blev det värre. Och nu har jag sitt som så här att jag har bilder. Där man ser riktigt hur extremt det var vid pannan. Alltså det är som knottror typ överallt. Alltså det står som ut. Och fastän jag sminkar mig varje dag. Förstår ni, jag sminkar mig varje dag i 7:an och typ nästan 8:an. Jag tror halva 8:an. Eller kanske hela 8:an, ja. Så sminkar jag mig varje dag. Och det är så sjukt konstigt för att alltså idag så sminkar jag mig bara när jag vill och som sådär. Men det är klart att då hade jag ändå som typ värst hy. Eftersom jag var ju, hade ju precis typ kommit i puberteten eller som sådär runt. Det är så konstigt, alltså för jag var ändå som lite mer late bloomer eller som sådär. Jag fick min mens november på 8:an. Och jag började få finnar när jag var 10. Och på 8:an är man, jag var 14 när jag fick min mens, eller? Okej, det var inte så sent, men jag var en av de sista bland mina tjejkompisar. Alltså det var ju vissa som fick typ 5:an. Ja, så på så sätt tycker jag det är ganska weird att jag började få finna när jag var 10. Men hela min pubertetsgrej, eller som mens och allt började först typ vid 8. Så det var konstigt hur det hänger ihop, men okej. Men ja, så då började det bli värre och jag minns inte om jag började få runt här på sidorna ännu. Men jag hade mycket på hakan, mycket just i pannan, runt näsan. Men det var, jag tror det var bättre runt näsan ändå. Och sen började jag få här vid halsen eller under öronen som så här. Det tycker jag var ganska konstigt. Jag bara, och sen så började jag få sånt på kroppen också. Eller det var som inte som så brutalt. Utan det var som så här lite knottrigt typ. Så jag hade sånt på my chest. Bröstet. Ja. Men på just ryggen har jag haft jättelänge. Alltså säkert sen 8:an då.
Jag tror det blir värre för att när jag övar till prov så håller jag alltid på som så här, eller så höll jag alltid på som så här och rörde mig så där, så då blev det som att det är klart med mina skitiga fingrar så går jag där och typ rör i någonting. Ja, så det är ju en saken bättre. Så sen typ när jag slutar röra mig så får det lite bort, men sen tror jag också det har hjälpt nu också när jag har p-piller, aknemedicin i det. Men ja, så jag har jättemycket på ryggen. Men så är det. Alltså man kan ju få på sin kropp. Så att det är som, it's nothing to be ashamed of, för att det är som, inte det är som att man själv har valt det. Det är som, jag kan inte göra någonting åt det. Och fast jag liksom duschar varje dag så är det liksom sådär still. Men sen så började jag också någon gång få, jag vet inte riktigt när det var, men så började jag få här också. Så jag liksom i hela ansiktet då. Alltså jag tror det var typ förra året, eller typ i ettan, så började det liksom få bort i pannan. Som nu, alltså jag har ju typ ingenting i pannan. Alltså det är verkligen ingenting nu just som kommer där. Men jag har haft extremt här. På kinderna har jag haft att det har varit som rött överallt. Och det har varit finnar hela tiden och ja, alltså det har varit helt kaos. Men alltså nu så har det typ börjat få bort helt. Och det är som, här är det typ två stycken såna här röda. Så det var liksom överallt här. Och det var som typ R, trodde jag. Så jag var som sådär, oh shit, okej, det här kommer ju aldrig få bort. Och jag har som inte, jag är inte en sån person som gör så här. Alltså, jag gjorde typ i början. Men sen så liksom det störde inte mig. Jag typ tänker inte på det. Men nu, mitt i allt, så det börjar få bort. Och jag vet inte om det är, alltså först funkade det på när jag började använda mina p-piller. För jag har aknemedicin i det då. Men sen så blev det fel med mina p-piller. Jag råkade missa ett och sen så blev det halli-hallo med det. Och sen dess så har min hy varit mega shit. Alltså den har blivit ännu värre och jag har blivit extremt torr här runt. Så att det var liksom, det liksom flagna här. Jag var så extremt torr att det var liksom, jag måste ha rivit bort skinnet för att det återfuktades inte. Och liksom just här, alltså här var det så extremt hemskt. Alltså jag var liksom vit i ansiktet. Och fastän jag använde liksom ansiktskräm typ 6 gånger om dagen så var det still lika torrt. Så alltså det var nog en hemsk period. Alltså man vill ju inte gå runt och flagna runt i ansiktet. Alltså det ser ju, vad händer? Så alltså, jag har använt den här från The Ordinary. Ja, ni ser vad den där heter. Där. Jag har hört att den här ska hjälpa mot det, men jag har ju alltid tänkt att ja, men så säger ju alla, men inget hjälper. Men alltså jag började fundera om det faktiskt den här som har hjälpt ändå ganska brutalt. Nu just är den ju som bättre än vad den har varit på skitläng. Jag hade bättre för typ någon vecka sedan, så nu har det kommit typ runt näsan och här. Men alltså för att den här, för att jag ska kunna göra den här videon ska inte min hy vara perfekt. Alltså det blir ju som fel då. Det är så mänskligt att man har sämre hydagar ibland och bättre ibland. Alltså det är som nothing to be ashamed of. Man har inte valt det själv. Ja, så jag har inget här mer. Jag har inte någonstans på typ kroppen och mer. Alltså verkligen inte. Alltså det är så skönt just det här med ryggen. För att alltså jag blev ju som obekväm då att visa min rygg. För jag sminkade mig varje dag i högstadiet nästan. Det var bara i 9 jag inte gjorde. För att då började jag liksom säga att vem bryr sig? Det är inte jag som har bestämt att jag ska ha massa finnar. För att jag har alltid varit den som har haft värst av liksom alla mina vänner. Det är såklart det finns alltid folk som har värre. Och alltså jag är så glad att jag inte har sån här extrem akne. Att det liksom verkligen tar sjukt vad man än rör sig. Och det är som hela ansiktet är uppsvullet. Alltså jag är så tacksam att jag inte har det. Men jag var fortfarande den som hade värst i hela min kompisgrupp. Men alltså man vänjer ju sig. Och jag har som haft det nu då i typ 20 år. Oj shit, här länge ändå. Nästan 8 år då. Nu hade jag ju verkligen blivit bättre. Och det är jag så tacksam för. Alltså efter man har haft allt det här. Så alltså, man blir så tacksam av att ha nice hy. Och alltså en finne, 2 finnar, 10 finnar. Alltså för mig spelar det inte som så jättestor roll. Bara det som är relativt bra och inte helt blow up. Så jag är nöjd. Alltså och sen speciellt på sommaren. Så när man blir brun så just i hennan prickarna. Just så när man blir brun så syns ju inte de lika bra. Och solen torkar ut.
finnarna, alltså, det är bara så nice på sommaren. Det brukar alltid vara riktigt bra då. Men just på vintern så börjar man ju se det lättare. Så det var väl det, alltså, jag har nu på senaste filmat lite som sådär hur min hy har sett ut och ja, alltså hur den varierar egentligen. Alltså den kan ju variera från vecka till vecka. Och nu så ska jag ta en sån här paus med mina p-piller så att jag kommer få mens. Så okay, jag kommer få dålig hy nu. Det första halvåret med p-piller har jag haft som typ sämst hy. Alltså literally. Alltså jag har ingen aning om hur den här videon blir. Men ja, och vissa saker som har jag helt glömt på. Alltså som ni ser den här bilden här. Ni ser hur extremt rött. Och mycket finna jag hade där. Alltså det var som när jag hade smink på mig. Man såg bara hur mycket det liksom stod upp. Och så. Och där ser ni liksom hur det har varit ganska dåligt på kinderna. Alltså nu har jag ju inte alls något att det som står ut på det sättet som det gjorde där. Alltså nu är det ju bara att jag har typ sådana här prickar. Och om jag får finnar så är det bara att det så jättelite ut. Det är som ingen sån här finna som får sån här gul topp, ni vet. Men jag kommer ju att ha slängt in de här bilderna tidigare. Men ni ser här på min haka så det har också stått ut där. Så det är så sjukt för jag har verkligen glömt bort det här också. Liksom där också. Och om man tänker, är det då så det här liksom nu? Alltså, yeah. Alltså jag vet att folk säger att man ska tvätta ansiktet och sådär. Men alltså jag försöker med det när jag var mindre. Jag försöker med allt. Jag försöker med sån här fin grej. Alltså medel. Och alltså det har aldrig hjälpt mig. Alltså det har typ bara blivit extremt mycket värre. Så typ min hud klarar typ inte av att röra sig hela tiden och sådär. Men jag vet inte. Alltså det är klart. Alltså jag fattar ju att det är jättekonstigt att om det skulle må bättre när det är shitigt. Men jag vet inte. Det var ju också att vi hade typ lite sån där ishmögel i vår skola i högstadiet. Och då tyckte jag att liksom när jag gick utan smink så blev bara min hy ännu värre. Så det kan ju hända att min hy liksom blev känslig på grund av min skola också. Det var ju som vissa som måste byta skola för att det är som, det blev känsliga för möglet. Och då kan ju min hy ha blivit typ känslig för det eller något sånt där. Men jag vet inte, alltså jag har ingen aning. Men det jag i alla fall gör är, alltså jag använder inte någon ansiktsgel. Utan jag använder typ sån här, alltså det här, sorry. Jag använder sån här shower gel. Och lägger det, när jag lägger det på kroppen så lägger jag det först på ansiktet. Och sen så använder jag den här The Ordinary. Och sen bara en ansiktskräm. Nu använder jag den här. Från The Ordinary också. Alltså jag använder bara vad som helst typ egentligen. Och sen ibland så tar jag den här. Och jag tror nästan den här också hjälpt. Så alltså jag kan verkligen rekommendera The Ordinary. För det känns som att verkligen det har hjälpt ändå. Och det är ju som inte alls som dyra. Men den här är ju jättestark också. Så det var nu det. Alltså jag vet inte riktigt med den här videon. Men jag vet inte, jag ville bara dela med mig av min historia bara för att liksom visa att det är normalt med finna, det är normalt att liksom det ploppar ut en massa och det är som, man har inte själv valt det och att ha finnar, det beror inte på ifall man ska vara smutsig eller ren. Det kan vara som till exempel jag tidigare, alltså jag tvättar ansiktet både morgon och kväll och det blev typ bara värre. You can't do anything about it. Så att därför tycker jag inte att man ska vara ashamed of det. Alltså jag tror att typ i början när jag var mindre så har jag nu varit ganska insecure about it. Men sen i nian så har jag nog lärt mig att bara fuck it. För det är liksom, varför skulle jag behöva göra full face makeup, la en massa foundation och shit när en person som typ har en finne bara behöver la en liksom concealer plupp där. Varför måste jag bara för att jag har fått liksom, jag har fått oturen att få en massa finnar och ofta känna mig obekväm då. Eller som sådär, man ska inte göra det men det är klart att man gör det. Det är som sådär, varför ska jag då behöva göra full face makeup bara för att det
ser likadant ut. Fastän jag har inte ens valt att de här plupparna ska vara här. Alltså, ja. Alltså egentligen ingen tänker på det. Inte tänker jag på ifall någon går osminkad som har massa finnar. Alltså det är som sådär en själv som bara tänker på, åh nej, shit, den här finnen. Ingen annan märker den. Så det är som på så sätt ingen bryr sig egentligen. Man ska nog inte sminka sig för någon annan än sig själv. Och det är ju jag. Alltså de dagarna jag sminkar mig nu till gymnasiet, så är ju bara för att jag vill. Eller för att jag vill, för att ta en photoshoot, eller för att jag vill typ när jag vloggar. Sådär. Och vissa dagar så är mitt ansikte bara helt konstigt, extremt rött. Ni vet, när man rör i ansiktet så blir det som rött för att det som irriterar lite. Så att vissa dagar så är jag bara typ röd över hela, fast jag inte har rört mig. Men så är det. Nu ja, jag vet inte hur den här videon har blivit nu, och den har nog blivit ganska lång ändå. Och väldigt flummig. Men yes, hoppas ni ändå gillar den. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!